Den här personen är så att säga ett vuxet barn som tidigt har fått lära sig att ta ett vuxenansvar. Att kanske till och med vara förälder till sin egen förälder. Att vara den som har koll på det hela och, ni vet, öser ut spritflaskor och liksom svarar i telefon eller de här klassiska grejerna. Barnet som inte riktigt tillåts vara barn, som överger egna känslor och behov. Men blir den som tar om hand. Som är väldigt lyhörd och reaktiv på det som händer här. Men det vi kan konstatera att det här är ju liksom, det är som att leva i ett öppet sår. Att ha det på det här sättet, att gång på gång försöka få kontakt. Och våga liksom vara själv kvar i öppenhet och sårbarhet och så vidare. Och bli bemött med ytterligare avvisanden och så vidare. Smärtsamt. Eller hur? Vad gör man? Ja, man gör ju sådär, va? Här gäller det att skydda sig. Om det här är ett litet barn och det här är en förälder så lär ju sig det lilla barnet att här gäller det att hålla sig undan, att hitta lösningar på något sätt. Att liksom inte vara kvar i det här som är så jobbigt utan göra om det på något sätt. Tänka på det på ett annat sätt. Men gå in i sig själv där man inte längre är lika sårbar. Ja, ett ömsesidigt beroende. Man lever så att säga av varandra. Man hänger ihop. Man är så att säga en organism. Tillsammans har man tre jagtillstånd. Men var en för sig är ofullständig, är inte riktigt hel. Den här personen är inte riktigt hel därför att den har inte riktigt kontakt med inre känslor och behov, om vi nu gör det enkelt. I särskilt hög grad, utan är väldigt intonad på den andres behov. Och tillstånd. Och den här personen tillåts inte riktigt vara vuxen och ta ett ansvar. Därför att rollmönstret är låst. Man låser varandra. Och det är ju en bild av det vi har pratat om här, va?